Andres Estetche musicerar för Vänsterpartiet. Wille Crafoord gör det då och då för Moderaterna. Två musiker av flera faktiskt som engagerat sig i årets valrörelse. Vad är det viktigaste argumentet för att ställa upp på det här? Jag har faktiskt spelat för Vänsterpartiet en gång i tiden också. Men jag hoppade av. Okej. How could you? Nej, men jag har alltid varit vänsterpartist och gillar deras politik, så att det för mig var det en självklarhet. Är ni beredda också att argumentera politiskt? Ingår det så att säga uppdraget? Absolut. Vilka är era bästa argument, era politiska argument? Ja, jag vet inte. Det som jag direkt reflekterar över, det är när André säger att han alltid har varit vänsterpartist. Och jag tror att det är väldigt viktigt att då och då ifrågasätta sin partitillhörighet. Därför att lyckligtvis så lever vi i en tid där man inte måste tillhöra ett parti, utan man får välja alldeles själv. Mm. Hörrni, det finns ju några linjer här, och det är bidragslinje eller arbetslinje som alliansen kör, och det är skattesänkningar, bort med dem och in med välfärd som ni kör. Vad tycker ni om det huvudfåran i debatten? Skulle ni vilja tillföra någonting där? Ja, jag tycker i största allmänhet att man kan uppleva en lätt obehaglig aggressivitet faktiskt från vänsterhållet. Att det finns mycket smutskastning, och den här LO-annonskampanjen var ju faktiskt ganska hiskelig. Mm. Och det känns lite tråkigt. Vad tycker du? Jag tycker lite komiskt det att man faktiskt tror att moderater är någon slags överklass. Jag tycker snarare att det är ganska skönt att det har kommit ett parti som kallas arbetarparti, som faktiskt uppmuntrar till jobb. Därför att de traditionella arbetarpartierna, det finns inga som föraktar arbete så mycket som just dem. Och det är ju bra att det har kommit en ny attityd i Sverige. Mm. Men vad som ville inne på lite grann där när det gäller, alltså att vänstern är väldigt... Jag hade ett Pride-inlägg, eller Twitter-inlägg, förlåt, om Pride väldigt kort. På några meningar, eller hur många 150 bokstäver det är vad man får. Och så mycket hat som jag fick från politiskt korrekt vänsterhåll, både på mail och på Twitter och på sms och i alla möjliga sammanhang. Skulle du behövs Pride eller? Nej, jag ifrågasatte om Pride överhuvudtaget var så väldigt bakbundet, och om det är en sån... Ja, jag tycker att det är en väldigt stor medial grej. Det finns en risk att engagera sig politiskt som kulturarbetare. Ja, det gör det. Alltså, jag tror att Wille riskerar ju egentligen mer. Alltså, det hör man ju om man pratar med... Att man får en stämpel som höger, så är man ganska så fucked up i kultur- och konstnärskretsar. Känner ni själva att ni tar den här risken? Nej, jag ska nog säga att när jag ställde upp i förra valet så gjorde jag väldigt mycket, därför att jag tyckte att det var väldigt svagt att det inte fanns någon åsikt som låg någon annanstans än vänster i kultursammanhang. Då var det mycket... Det kändes lite tjatigt. Men nu tycker jag att det är fler dunkar i axeln, och folk tycker att det är väldigt bra. I största allmänhet så tror jag att oavsett om man är höger eller vänster, så är det väldigt praktiskt just nu, eftersom vi har en regering, en borgerlig regering, som kanske för tidernas bästa socialdemokratiska politik. Mm.